Vad lagar du till dina lagkamrater när du bjuder hem dem på middag? Gärna någonting gott. Och framförallt något som mättar dem. Något som mättar dem. Ja, men då vet jag precis vad vi ska laga. Vi ska laga en svingod kycklinggryta. Och jag tänker att du ska få börja med att skala jordärtskockorna. När började du spela hockey? Vid 5 års ålder, skulle jag säga. Jag har 2 äldre syskon, så fick vi följa med storebrorsan när han skulle spela. Så. Men vad tycker du är det som gör hockey till en bra sport? Det är en fartfylld sport. Bra intensitet och en hård och tuff sport som jag tror publiken älskar. Och det gör ju att man själv älskar det som spelare.